allihopa. Det är fredag, det är den 20 oktober idag. Och idag så ska jag åka ner till Helsingborg. För att imorgon så är det diskotävling i... Men gud, vart ska vi? Höganäs ska vi till. Så jag kommer bila ner dit idag med några av mina elever och en dansförälder. Och ja, vi kommer ju ta oss typ 6, 7, 8 timmar att köra ner dit. Jag har några timmar kvar tills jag ska börja bege mig ner mot stan där jag ska möta mina elever. Och så ska vi bila därifrån. Men jag tänkte att ni kunde få hänga med på resan ner. Och även på tävlingen imorgon får vi se hur mycket jag lyckas filma utanför själva finalerna som jag vanligtvis brukar fokusera på. Men det ska bli jättekul. Jag har sett fram emot den här resan jättelänge. Så att nu kör vi. Jag ska packa färdigt. Okej då hörni. Johannes, vart är min taggbild? Den kommer. Då håller vi på, jag kan göra en update. Klockan är... Cred till fotografen. Den här bilden har jag lagt ut. Blom Johannes heter jag på Instagram. Så här fokuserar man. Du kan trycka på skärmen. Är det touch? Okej, klockan är 16.58. Vi befinner oss... Vart är vi? Någonstans typ. Ja, det är 43 mil, vilket är ungefär 5,5 timme. Nej, 4. Ja, ja, vi ska stanna och äta också. Vad ska vi äta? Taco bar. Äntligen framme. Och vi har världens största lägenhet. Nu är det torr. Åh, vad tycker ni då? Har vi ett litet lounge-rum? Vi har en pollare här. Det är skit. Oh my god. Tittar jag också. Det är bra. Öppna. Inlossad balkong. Så har vi eget kök. Lång korridor här. Så har vi ett sovrum här. Ett sovrum här. Sen går det åt andra hållet också. Kommer ni fixa er idag? Someone's happy. Jag kommer. Här har vi toalett och tvättmaskin till och med. Oh my god. Nu ska jag tvätta mina currybyxor. Sovrum nummer 3. Mitt du har ett sovrum. Är det två toaletter? Okej. Okay. Men det var ett sovrum som har TV. Vårat. Åh, äntligen framme. Det tog typ 8,5 timme. Så att nu ska vi bara chilla och sova. Och sen är det tävling imorgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Nästa gäng. God morgon. Idag är tävling.
cover här på Elins kanal. Vad ska du säga då? Vi är på McDonald's nu och jag tog 6 stycken nuggets med en garlic dip och cola. Nej men vi har, hur lång tid har vi kvar? 7 timmar. Hej allihopa. Hej allihopa. Hur mycket är klockan? Klockan är just 04:05. Nej, kolla vilken fina dansk. Får jag se? Resan har gått. Ja. Yeah. Snabbt. Jag har inte sovit någonting, men jag har haft kul ändå. Elin är en så bra driver. Ja. Shout out till dig, Elin. Shout out till dig. Åh, vilket fint ljus. Verkligen. Om vi skulle sammanfatta denna trip. Oh my god, so many. Men, av 10. Om vi bortser, alltså om vi bara tänker trippen och inte resultatmässigt. Vem får en 10 av Sissi? 10. 10. Här visar vi på olika vis. Och vi tackar Elin för att hon har verkligen hållit i. Vad sa du?
Hon har hållit i från... Jag vet inte vad jag säger, alltså, hon har kört långt och hon har inte somnat vid ratten. Hon är en mycket bra förare. Vi kör av oss och inte har somnat. Det finns inte så mycket mer att säga. Vi hörs då! Nej, det vi har att säga det är nya tag på tisdag typ. Ja. Yes. På lördag. Ja, och vips så var det söndag helt plötsligt och jag är hemma i Gävle igen. Vi kom hem vid 4:30 i morse. Så att jag är ganska, ganska trött idag. Ganska förståeligt, kanske. Och jag tänkte väl helt enkelt bara avsluta den här lilla tävlingsvloggen som det blev. Och jag hoppas att ni tyckte om den. Ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte. Men jag tyckte i alla fall att det var jätteroligt att få filma tävlingarna på ett lite annorlunda vis än vad jag brukar. Det var roligt att prova på, helt enkelt. De vanliga tävlingsfilmerna, de hittar ni såklart redan nu. Jag filmade solo och duo och freestyle. Jag valde att inte filma grupperna på den här tävlingen för att man kom inte så pass högt upp på läktaren så att min kamera kunde få med hela golvet, och då kände jag att det blir inte snyggt eller roligt att titta på om inte hela dansen kommer med och dansare försvinner ut ur bild. Då tycker inte jag att det blir riktigt bra, så att då valde jag att inte filma grupperna, och jag filmade inte heller formationen ganska naturligt eftersom de också tar upp hela golvet, så att det blev lite svårt. Men solo och duo kan ni kolla på kanalen redan nu. Och ja, jag tänkte bara som sagt avsluta. Hoppas att ni tyckte om den här videon, och som sagt kommentera jättegärna vad ni tyckte. Hejdå!